tillbaka igen och kan se att det här bildexemplet som vi nyss såg på har kommit in. Ser ut på det här sättet. Nu ska vi lägga till lite dokument. Jag går därför in i loggmotorn och gör ett nytt inlägg. Först kommer ni ihåg att jag vill ändra någonting på receptet. Då trycker jag på redigera på det. Vad var det jag ville ändra? Jo, jag ville ändra kategori där. Vart det lite snabbt. Så det var lite streck på. Här har vi. Jag ville lägga in den även på övningsexemplen. För sen när lektionen är slut, då kommer jag ta bort de andra kategorierna. Och då kommer alla hamna under övningsexempel. Det är nämligen så att om man ändrar här och till exempel tar bort någon kategori, då försvinner inte inläggen, utan finns det inga kategorier kvar, då hamnar de i den här gruppen uncategorized. Och i det här fallet så kan jag nu hitta det här inlägget på två ställen. Då ska vi göra ett nytt inlägg. Och här ska vi då lägga in dokument. Dokumentexempel. Kallar vi det för. Då ska vi leta upp den här raden. Ni ser inte så bra här, men en bit fram till på höger sida så ser det ut som en liten sol för mig. Och den har jag här nere, så att lägg till media kommer det stå. Och då trycker jag på den. Då kommer jag in på mediasidan. Och ska jag ladda upp. Och då får jag leta reda på det här igen. Har ju det liggande sådär, och där har vi lektion 2 och övningsdokumenten. Då ska jag lägga ett litet dokument som är en pdf-fil, börjar jag med, öppnar, lägger upp, ser man att den laddas upp nu. Ni ser att det finns ett visst utrymme som är gratis, det är 3 GB, och det är ganska mycket. Är det så att man behöver mer får man betala för det, men så mycket kanske man inte har. Här kom det. Det är en liten test på utterbåt. Och det är viktigt då att det här med fil URL är ifyllt. För att då får man en länk dit. Det här läggs då i WordPress och sen länken blir klar på en gång. Och sen är bara att trycka på infoga inlägget. Så står det här. Och sen kan man ändra då namnet till exempel genom att bara skriva över det. Jag tänkte då jag ungefär så här. Jag markerar några stycken, sen skriver jag test av utterbåt. Så, och sen markerar jag resten och trycker på delete. Det var typ på ett enkelt sätt en bra text. Nu ska vi lägga in en till. Då letar jag upp den där lilla insert media igen. Och se om den kommer nu. Där kom den. Och då vill jag hoppa tillbaka hela tiden, så att det är lite letande varenda gång. Det kanske går att ställa in det här. Jag är inte helt hundra på det. Men då vill jag ha en PPT. Det vill säga PowerPoint. En PowerPoint-prestation med. Då laddar vi upp den. Jag såg ju att nu att jag följer en länk med, så att det är okej. Det ser man här då, va? Att länknamnet är så, och sen infogar vi den. Och då kom den där,
Och den kan man ju också ändra på samma sätt, men det gör jag inte. Så ser ni att det varit lite lurigt här, för att jag tog och la det precis efter. Då gör jag så här istället, att jag markerar det, högerklickar, klipper ut, trycker på delete så jag får upp den där, tar bort ettan, vill jag inte ha. Sätter där, hoppar ner, högerklickar, klistrar in. Då har jag fått den. Då är det ett PPT. PPT. Och det här var då en PDF. Vi kan skriva det så kan vi se på det sen. Sen ska vi då ta den tredje filen. Det är en dokumentfil. Ni kan se här uppe vilka filer som går egentligen. Det är ju bara de här som går. Det är ju bilder av visst slag och dokument. Vill man ha annat, då får man också betala lite pengar. Men det finns lite tricks att gå runt det. Då väljer vi filer igen. Samma väg som vanligt. Då kan vi ta ett doc. Det vill säga ett Word-dokument. Då har det kommit och den har en länkadress. Står ingen där så man klickar där alltså. Det kan göra så i början om man inte har ställt in det. Och sen infogar vi inlägget. Ja, även det. Klart, och då kan vi skriva dock där. Så har vi tre stycken vi har testat. Det här kan vi då också publicera. Då hittar vi på något annat sätt. Vi kan, först ska vi naturligtvis kategoriendela det här. Vi ska ju lägga det här i en kategori, och då kan man säga det dokument kan vi kalla den för. Kallar vi den kategorin. Spara. Lägga den då på övningsexempel också som jag ville. Sedan lägger vi till en tag där jag kan skriva doc, PDF och PPT. Som ett exempel. Så. Sen förra gången publicerade vi efter en viss tid. Där kan man då välja dagar framåt om man vill. Nu kan vi jobba lite med synlighet. Här kan man då göra det helt privat. Det vill säga att om du markerar där så är det bara du som ser det. Ingen annan. Man kan göra ett passord. Vi kan skriva ketchup. Okej. Okay. Och publish. Då har vi sett den. Nu är den på väg upp. Nu ska vi strax gå in och titta på den. Besöker vi sidan. Och den är skyddad då. Det innebär att om man går in från där man inte är inloggad, så innebär det att man ser ingenting här då. Det kan ni pröva genom att logga ut. När ni gör det själv, logga ut här och sen gå in på den här er egen blogg. Då kommer ni inte kunna öppna det här dokumentet om ni inte skriver in ketchup. Nu tittar vi hur det fungerar. Jag tar tittar på PDF-dokumentet. Det kommer upp direkt, som handlar om en båt här. PDF startar direkt. Går tillbaka igen. Titta på PPT, vad händer med den? Här måste man då öppna eller spara. Så att då startar man ju det programmet som vanligt sett. Vad händer med ett Word-dokument? Ja, man får öppna eller spara även där. Det gör jag inte heller. Utan bara konstaterar att vi har nu gjort ytterligare en sak. Vi har kunnat ladda upp dokument på WordPress och länka till den. Nu är det slut på denna del.